så ska jag skita i timern så måste vi få dem att stacka snabbare, annars får vi bara stunda. Då var det inga problem så länge vi är på samma ställe.
fan är det från då? Ja men det är perfekt det. Var med nu. Fokus på jag inte där. Får jag inte där? Jag ska hoppa tillbaka. Ja, hoppa. Men du kanske, vi måste vara med på stormskölden här men. Hoppa direkt. Vi måste hoppa tidigt nu för. Nu är vi nästan. Jag chillar lite innan nu bara. Stötta ner nu. Kör nu fullt. Hoppa nu direkt också. Nej. Åh, oh, stunnar de då. Perfekt. Spela hoppa bara för fan, stunnar de med någonting bara. Hoppa. Ja, vi hoppa. Okay. Ja, det här är ju bladlast alltså. Detta är en kill, gubbar. Bladlast eller? Ja. In i helvete. Och en första. S-tanka. Ja, markat. För i helvete, stå på varandra eller något sånt. Lila text, gubbar. Lila fucking text. Nice. Men vi har bara 23 sekunder på oss och förra gången lyckades vi inte 1% i sekunden. Så nu får ni fan, kom igen. 3, 2, 1. Nice. Bäst i världen. Yes. Sweet gubbs. Yes. Och så droppar ju Jövla Piss lite mail. Vart är våran mail?